Gänget, nytt avsnitt av How to Talk. Vi har Hanna Westin som coach med oss. Vi har Helena Lindahl som är riksdagsledamot. Och sen har vi Anna Lundmark Lundberg som är från Almi. Häng med. Now they all attacking them, cause I'm passionate. Nissan gotta take it to the maxima. Told them I was up next and they laughed at them. So I didn't say shit, I just backed it up. But we'll see who gets the last laugh. Going hard now, no one can stop me. Nytt avsnitt av How to Talk. Vi har tre grymma gäster som vi har introducerat sen innan. Vi går rakt på. Är det någon skillnad mellan kvinnor och män? Förutsättningarna? Vi pratar om kvinnors företagande. Vad är det skillnad i förutsättningarna för kvinnor och män? Vad anser ni? Absolut, annars skulle vi egentligen inte prata om det. Mm. Helst av allt så skulle jag vilja prata om företagande. Men eftersom att det ser ut som det gör. En av fyra företagare är kvinnor och vi lever i 2019. Det är rätt dåligt. Mm. Inte minst med tanke på att Sverige är en av världens mest jämställda länder. Så att det är klart, det är trist att behöva prata om det, men eftersom att det ser ut som det gör så behöver vi göra det. Mm. Finns det något typiskt manligt eller typiskt kvinnligt sätt att starta och driva företag på? Vad säger du? Vi kan ju se olika branscher. Ja. Det kan vi se inom industrin till exempel, är det mer män, och inom vård, serviceyrken är det mer kvinnor. Mm. Det är en av skillnaderna. Mm. Sen kan vi säga att kvinnor i lite högre grad än män startar företag samtidigt som man har någonting annat i sidan. Mm. Och det är intressant. Varför man gör det? Är det för att man känner att man behöver ha en annan trygghet, en säker inkomst innan man kastar sig ut? Mm. Eller vad tror du? Ja, det är det man härleder det till när man tittar i statistiken och så. Mm. Men sen tror jag också att eftersom det är en obalans, eftersom det ser olika ut, vi får ju mer av det vi visar. Mm. Så därför är det så viktigt också att vi tittar på vad är det Vad de här normerna som ändå finns. Och är det möjligt för mig att starta företag? Är det möjligt för mig att sitta i vd-position? Mm. Har jag inte det runt omkring mig, då kanske jag inte ens tänker på det själv. Jag kommer så väl ihåg, det här var inte så många år sedan, en av mina barndomskompisar. Och vi pratade om hur ser en chef ut. Mm. Och för henne, hon har ju bara haft manliga chefer. Så hon sa det att den bild som kommer upp för hennes näthinna, det är en man. Mm. Och hon sa, för mig är det mest naturligt att det är en man. Och jag blev så otroligt uppretad av det där. Men ja, det är kanske inte så konstigt, förstår ni, eftersom att det traditionellt har varit så. Och den har jag brukar också stämma av den vid olika sammanhang. Så där. Hur ser den urtypen för entreprenör ut? Mm. Och då säger man ofta, man, medelålders, det är det här generella. Är det endast därför ni tror att det är så stor skillnad en kontra fyra? Eller en av fyra menar jag. Eller finns det andra faktorer till varför män startar fler företag än kvinnor? Ja, du var ju inne på en del av det. Men jag tänker så här, om jag bara relaterar till min egen mamma. Hon var hemmafru i många år och sen började hon förvärvsarbeta på 70-talet, precis som många andra kvinnor. Och var började hon jobba då? Jo, inom offentlig sektor, inom vård. Precis som många andra kvinnor. Och det var ju inte så länge sedan. Det var ju med alliansregeringen runt 2009-10 som vi fick möjlighet att helt enkelt jobba med privat företagande genom RUT och LOV. Och det är klart att då helt plötsligt så fick man ju andra möjligheter. Så eftersom att så många kvinnor finns inom den här branschen och den har varit stängd för privat företagande på allvar. Mm. Så har du en av förklaringarna där, tror jag. Jag vet inte vad ni tror. Jag tror att det ligger väldigt mycket som en grund. Ja. Och där ser vi ju också att tjänster ökar. Om vi pratar om välfärd, det är ju en het diskussion kring det. Men behovet av andra välfärdstjänster ökar ju också. Mm. Så att det händer ju någonting nu. Och jag tror också att det händer ju mycket i omvärlden. Det som var sant för 5 år sedan är ju inte sant idag. Mm. Så om vi tittar på de här stora makrotrenderna med globalisering, digitalisering och hållbarhet. Ser vi hur det ser ut
i ägandet idag. Mm. Både med strukturen, vilka som äger, vilka som sitter i ledningar, vilka som sitter på vd-position, så har man en lite högre medelålder. Mm. Man är inte född i den digitala världen. Mm. Det är så mycket man inte kan med logikerna nu, så nu söker man andra kompetenser. Mm. Så om vi nu tittar på vd-position eller med styrelseledamöter, så förstår man att jag kan inte ha mer av samma. Mm. För det cementerar ett gammalt sätt att vara, och det funkar ju inte, för man tappar affärer på det. Mm. Och då måste man titta utanför det befintliga nätverket. Mm. Så det händer någonting nu. Mm. Det är en spännande tid. Ett bra exempel på det, det var ju nu politiskt så är jag ju ganska engagerad inom skogsfrågorna. Mm. Sen 2 år tillbaka, innan det så hade jag inte så stor koll, och nu tycker jag det är superkul. Och det visar sig att 38% av alla skogsägare är kvinnor idag. Och det är ju en jättestor skillnad, för det här är ju, bara om man jämför med 10 år tillbaka kanske, det är en väldigt traditionellt manlig bransch. Mm. Många har ärvt skog, och jag pratade bland annat med vd:n för Norra Skogsägarna. Han sa det att vi har ett särskilt fokus på kvinnor som äger skog, och det är inte bara för jämställdhet eller för att vi liksom vill vara snälla, utan vi ser en möjlighet att tjäna pengar. Mm. Så det är ju lite grann det som du säger, att knyta an till det, att vi börjar även se det inom vad ska man säga, branscher som är traditionellt kanske lite mer manliga. Mm. Och då tror jag att det är så viktigt att vi tittar på inte hela massan utav företag eller hela massan utav alla vd:ar eller ledamöter utan man tittar på vad händer, det som händer nu då. Mm. De senaste 5 åren, hur har det sett ut? Och det märker vi ju en skillnad. Men det är ju en trögrörlig materia. Mm. Men du säger att du ser, det är lite momentum i omvärlden nu, du säger att du också ser förändring, den här siffran på 38%, den förvånar mig. Jag trodde jag inte att det var så pass stor andel kvinnor. Mm. Men vad tror ni, vad är det som behövs för att verkligen sätta lite extra skjuts på det här, och att det, den här siffran då, 38%, kan liksom spilla över i andra branscher också? Vad tror ni behövs för att bryta mönster och få ännu fler branscher att se likadan ut som då skogsägare? Mm. Själv tror jag ju jättemycket på att man diskuterar frågan. Mm. Det här med att vi blir mer medvetna om våra val. Mm. Det tror jag är jätteviktigt. Både jag som person, men också organisationer, politiken, strukturerna. För ökar vi medvetenheten, då fattar vi mer aktiva val. Mm. Så det tror jag är en jätteviktig del. Och ser vi hur normen ser ut när vi då, om vi tittar på lite statistik, ser att 1 av 10 vd:ar är kvinnor i de aktiebolagen som vi har tittat på. Mm. 2 av 10 ledamöter i styrelser är kvinnor. Mm. Resten är män. Och så söker man nyrekryteringar, man letar i sina nätverk. Mm. Då får man mer av samma. Ja. Så medvetenheten om att jag behöver göra på ett annat sätt. Mm. Jag måste liksom ta bort mina gamla sanningar, tror jag är jätteviktigt. Och att vi pratar pengar tror jag också är jätteviktigt. Mm. Vi pratar om hur mycket mer kan man omsätta, hur lönsamheten, hur mycket den ökar, hur attraktionskraften i bolagen ökar. Mm. Har man bara samma i ett bolag, om det sedan är män eller kvinnor eller unga eller gamla, det är inte så attraktivt idag. Nej. Så man vill jobba och göra affärer med bolag som är schyssta. Ja. Det är det som jag tror är en grundfaktor. Och är man inte det, står man inte för det idag, då tappar man affärer. Så man kan säga att mångfald är lika med attraktivt för bolag. Mm. Men sen tror jag också så där politiskt, nu kan ju inte vi liksom styra hur mycket som helst, och det är väl väldigt bra. Men jag tänker en grej som fortfarande är aktuell, och jag brukar nämna det här så fort jag får chansen, det är ju det att alla är inte födda entreprenörer. Förstår ni? Miljön formar människor och barn. Min mamma kom från Polen, min pappa var arbetare. De kände inga företagare. Vi umgicks inte med några under min uppväxt. Jag visste knappt vad de ens gjorde. För mig var det naturligt att jag ska bli anställd, för det var ju mina föräldrar. Och så tror jag att det är fortfarande. Och därför så skulle jag ju önska att entreprenörskap eller ungt företagande skulle finnas på fler utbildningar på gymnasiet, eller kanske redan tidigare i skolan, för att man ska liksom väcka den här tanken. För jag stör mig lite grann på när man säger att man är född entreprenör, men om man inte ens vet knappt vad det är då, förstår ni? Det tar ju lite, tror jag, att säga född entreprenör. Precis, utan det är väl klart att även
de som föds i andra förhållanden kan ju ha det i sig fast man vet inte om det. Helt enkelt. Mm. Jag tycker du var inne på någonting där när du pratade om VD och styrelse. Och det jag undrar är att varför ser statistiken ut som det gör när det kommer till andelen kvinnor i styrelseposter och beslutsfattare självklart? Vad ser ni? Ja, men jag tänker så här, precis som du var inne på det här med nätverk. Mm. Både för de som rekryterar nya styrelseledamöter kanske inte heller har jättestora nätverk. Det är väl ofta så att man kanske rör sig inom samma kretsar. Mm. Jag tror det. Om man bara går till sig själv så kanske att det är naturligt. Mm. Och sen så tror jag att hur gör man då om vi säger nu, om du skulle vilja veta att du är jätteduktig och du skulle kunna tänka dig att sitta i en styrelse men du vet inte vem du ska kontakta eller hur man gör. Mm. Jag tror att kvinnor har inte riktigt alltid de här nätverken av tradition. Så vi behöver ju egentligen, tror jag, upparbeta större nätverk, businessnätverk helt enkelt, som jag tror jag har inte det svart på vitt, men jag tror att det ligger lite mer naturligt att man tänker i de banorna, att man har den typen av företagsnätverk som man ser till utöver sina kompisnätverk kanske. Mm. Forskningen säger faktiskt att vi driver nätverk på olika sätt, män och kvinnor. Mm. Det är intressant. Mm. På vilket sätt då? Män både gör affärer och är sociala i sina nätverk. Mm. Det är inte kvinnor. Är du ute på golfbanan då? Typ. Det förtäller inte historien. Nej, men om ungefär. Det är på golfbanan. Det var lite stereotypiskt. Ja. Du bara säger det. Jag backar från det. Men det gör man i alla fall. Det är kombination med att det finns fler män i näringslivet. Mm. Finns fler naturliga nätverk också och så umgås man och gör affärer. Mm. Kvinnor gör inte det. Nej. Vi har vårt sociala nätverk och så gör vi affärer i andra nätverk. Vi gör inte affärer i våra sociala nätverk. Och så har vi då färre nätverk som är näringslivsfokuserade för där kvinnor då naturligt är, eftersom vi är färre kvinnor i näringslivet. Så det är en jätteviktig nätverk, och jag har ju aktivt jobbat med de här frågorna sedan 2012, haft styrelseutbildningar, investerarprogram, massor. Och jag måste säga att jag har blivit så oerhört överraskad av kraften i det här med nätverken. Mm. Det händer ju, alltså det är så coolt. Mm. Det händer så otroligt mycket. Man får styrka av varann, man blir inspirerad, man får de goda förebilderna. Och man börjar göra affärer och använda varann. Varför tror du att det är så där då? Alltså jag tänker skillnad på just socialt för kvinnor. Man har ett socialt nätverk och så har man affärsnätverk medan män har det mer integrerat. Är det för, vad beror det på? Alltså jag tror ju någonstans att vi måste bära med oss vår historia. Mm. För 100 år sedan kunde vi inte ens starta bolag. Nu är det väldigt länge sedan då. Mm. Men vi har ju ändå haft en historik av, och vi pratar om normer förut. Så jag tror ju att det ligger bakom ganska mycket. Mm. Så vi behöver bryta normer, vi behöver synliggöra, vi behöver bryta och vi behöver... Mm. Jag brukar prata om det med positivt störa invanda beteenden. Mm. Var lite jobbig, för det kan man behöva. Men jag tänker inom politiken så har det också hänt ganska mycket. För 100 år är egentligen inte jättemycket. Nej. Om man tittar ur ett människoperspektiv. Men för 100 år sedan fick ju kvinnor rösträtt. Ja. Innan dess så ansågs vi vara alldeles för känslosamma för att kunna ta sådana här beslut. Och nu i Sveriges riksdag så är det nästan 50% som är kvinnor. Mm. Jag tycker ändå det är ganska häftigt. Och då borde vi väl kunna också öka andelen kvinnor som är företagare och sitter i styrelsen. Men om vi nu tittar på vi tittar på den totala massan utav styrelseledamöter till exempel. Då vet vi att 19% utav ledamöterna är kvinnor i de bolagen vi har tittat på. Yep. Tittar vi på vad som har hänt sedan 2013, mellan 2013 till 2019, de ledamöterna som har tillkommit, 40% av dem tillsätts av kvinnor. Mm. Så det händer någonting nu. Mm. Samma sak vd-position, det brukar vi säga att 1 av 10 är kvinna, men 13% är kvinnor. Men 28% utav de som har tillkommit har man då rekryterat in en kvinna. Mm. Så det händer ju någonting, och då kan man säga, vad kan man göra åt det då? Ja. Minska trögrörligheten. Mm. Och den tror jag är, det finns lågt hängande frukter. Mm. För om vi ser att omvärlden förändras så mycket som den gör. Mm. Vi har ganska satta strukturer med ganska mycket lika. Mm.
det sabbar affären. Mm. Det gör att man liksom förlorar affärer och lönsamheten minskar. Mm. Så det är ganska lätt nu att prata siffror och säga att men du, hur ser dina strukturer ut i ditt bolag? Vad borde du göra istället? Mm. Och då tänker man utanför nätverket och då är det ganska lätt att man... Vi har ju så många otroligt många kompetenta kvinnor, så det är ganska lätt att det blir en kvinna utan att man pratar kvinnor. Mm. Mm. Så jag tror att prata pengar och prata om nästa steg och hur man gör, tror jag. Men vi det är ju väldigt mycket mönster som faller in i det här. Nu nämnde du ett sätt, men finns det fler sätt att bryta det här mönstret? Eller dessa mönster? Alltså, jag tyckte ju faktiskt att det här, nu existerar ju inte det i projektform, men du var ju med på den tiden och ni känner ju säkert till det här ambassadörsnätverket som startades upp. Och det var ju ett politiskt initiativ för, ja men när var det, 20... Ja, kan du inte berätta kanske vad det är ambassadörsnätverket är? Egentligen så borde ju du göra det eftersom att du har ju varit mer involverad i det där än vad jag har varit. Men det handlade ju om att man rekryterade kvinnor för att vara ambassadörer. För det är ju också det här med normer. Ska man bryta normer, då handlar det också om att synliggöra. Och det är ju också en debatt nu. Man öppnar Dagens Industri, vad ser man? Och den debatten tycker jag är bra, det har gett en skillnad. Men då handlar det ju om att vara ambassadörer, göra aktiviteter, söka upp, synliggöra. Styrelsekraft var ju ett annat initiativ som togs. Där det handlade om att utbilda kvinnor i styrelsearbete. Det var, tror jag, 950 kvinnor som utbildades. Och vet du, jag kan väl säga så här att på de seminarier som vi har haft kring med Women Gage på riksdagen och på andra ställen så har det kommit fram så många kvinnor som har varit med i någon av de här nätverken kring ambassadörsnätverket eller styrelsekraft. Och jag tänker så här, vad synd att det egentligen på något sätt, på ett sätt tappades bort. Därför att det var så många, upplevde jag, som var så stolta över att få ha det här nätverket, att få kunna ha kontinuerliga träffar, att det var verkligen en bristvara. Och man var ju bland annat i skolorna också, vet jag, med ambassadörsnätverket och berättade liksom om sitt företag och så vidare runt om i landet. Det tyckte jag var jättehäftigt och det är ju en sån där sak som jag skulle vilja haft när jag var barn. Och som man kanske andra skulle behöva. Det kan ju vara ett sätt att byta mönster också från grunden. Du pratar om skolan, hemmet, skolan, uppväxt. Jag tror det är väldigt svårt att nå, förstå mig rätt då, men nå någonstans om man tror att det inte går. Om det man har sett är bara, jag kan bara bli anställd som du själv, för att citera dig lite där. Jag skrattar lite, för jag hade för ett år sedan eller någonting sånt så fick jag möjlighet att driva ett program för kvinnor som vill börja investera i onoterade bolag. Och när jag då ställde mig frågan själv, varför har inte du Anna tänkt på att investera i onoterade bolag? För den har inte funnits i mitt huvud. Den har inte varit där. Så vikten att störa tidigare tänkta tankar. Sen tryckte vi på den knappen och frågade, är det någon som är intresserad? Vi fick dra igång två utbildningsprogram. För intresset var så enormt stort. Nu har man dragit igång ett investmentbolag och gjort sina första investeringar. Så ställer man inte frågan, vare sig till sig själv eller andra, då blir man inte det här med att man positivt stör invanda beteenden. Det krävs nästan att någon ska liksom bryta isen och gå före kanske. Så kanske man liksom trycker på en knapp och så är det många som hakar på. Jag tänker så här, en del tycker att politiken inte ska lägga sig i utan man ska ha bara liksom tillföra verktyg och så vidare, pengar och så där. Men jag tänker så här, jag vet inte hur ni ser på det, men det som jag kan bli frustrerad över, det är ju det att i takt med att man byter regering, oavsett vad det är för regeringskonstellation, så vill alla pinka revir. Och då vill man helst göra sig av med det som företrädarna hade installerat. Och då vill man liksom ta fram någonting eget, egna verktyg. Och det skapar ju hela tiden en kortsiktighet och inte minst, alltså nu ska inte jag sätta dig på pottkanten på Almi, men det måste ju ändå ni också uppleva, att det blir gärna kortryckt och då pekar jag inte på någon särskild regering utan att det helt enkelt ser ut så. Och egentligen tycker jag vi skulle ha tänkt längre, för jag tänker, skulle man inte ha kunnat gjort något mer av ambassadörsnätverket eller att det kunde ha blomstrat ut i någonting annat kanske. Vad anser du politiken borde göra? Nej, men jag tycker att man ska
Ja, men att jobba mer långsiktigt, och det är det vi försöker göra i WomenGage till exempel. Att vi försöker jobba över partigränserna därför att vi vet att på det sättet så, okej, vi vinner inga kortsiktiga poäng, men däremot så kanske alla tar med sig någonting in i sina partier och satsar på den här frågan, och alla steg framåt är ju bra steg. Därför att annars är det ju så lätt att det blir så att man ska överglänsa varandra och till slut blir det ingenting, och då blir det bara en politisk fråga man ska slåss om, och tyvärr så det är lätt hänt att det blir så, men vi har inte råd att göra det på det sättet. Men vad, ganska konkret, skulle du säga att, som du kan se att politiken gör idag för att främja kvinnors företagande och möjligheter att skapa och driva företag? Tänker vi fråga dig nu när vi har en politiker på plats? Och det är det här jag menar. Nu vill inte jag liksom skjuta på någon, för det är inte det som är syftet här. Men om jag ser det som var tidigare är ju helt borttaget, och nu är det liksom andra kvastar, och nu kanske man har mer allmänna satsningar. Nu ska det inte vara specifikt bara på kvinnor. Nu vet jag att man satsar på invandrarkvinnors företagande bland annat, men, och det är jättebra. Men för att man vill helt enkelt att man ska ha en allmän satsning på företagande. Men fortfarande så har vi ju de här utmaningarna, att det är betydligt mycket färre kvinnor än män som startar och driver företag. Då kan vi inte sopa det under mattan och låtsas som att det inte finns. Utan vi måste ju göra någonting mer. Och jag skulle behöva önska att vi skulle kunna göra något samarbetsmässigt. Därför att det här är ett rejält problem, skulle jag vilja säga. Inte bara för jämställdhet, utan också för svensk ekonomi. Och det skulle jag vilja att vi skulle diskutera mer på allvar. Vi diskuterar ju industri och småföretagande, men jag tycker att det här är en fråga som vi behöver prata om över partigränserna på ett helt annat sätt. Nu är det här ett initiativ med WomenGage, men jag menar rent politiskt så skulle man behöva ha någonting. Men finns det några andra verktyg eller styrmedel som politiker kan använda för att påverka, antingen när det kommer till styrelsefördelning eller för att styra näringslivet? Du vet jag vad du är ute efter. Nu, jag fiskar lite efter kvotering, och vi skulle vilja höra hur er syn är på den frågan, för det är ju en het potatis som bubblar upp lite då och då. Nej, jag vet att det finns olika syn på det, men nej. Jag vill att man ska i så fall välja mig för att jag är bäst. Att jag är bäst lämpad för att sitta i den eller den styrelsen eller för att inneha den eller den posten. Sen vet jag att en del tycker att det går alldeles för långsamt och det kommer aldrig att hända, och därför måste man kvotera. Men jag tror inte på det. Därför att jag vill ändå att man ska välja på lika villkor. Ja, det är väl så jag ser det. Sen vet jag att det finns andra argument naturligtvis, men jag vill inte heller sitta i ett styrelserum där folk ska se på mig att jag blev invald för att jag är kvinna. Det vill jag inte. Jag kunde inte ha sagt det bättre själv, jag håller verkligen med. Men hur ser du på det? Om man nu tittar på, kvoteringen diskuteras ju i börsbolagen. Det är ju, nu vet jag inte om det är 280 bolag eller något sånt i Sverige. Typ 290, det finns 280. Ett hot om det i alla fall. Men det är det har diskuterats. Det finns ungefär 100 000 aktiebolag. Så att om man nu bara pratar storheten i vart det diskuteras. Personligen så upplever jag att när vi ser den förändringen som är, så tror jag inte det behövs. Man kan ju prata om piska eller morot. Jag känner mig helt... Vi jobbar med bolag, träffar företag nästan varje dag, och vi på Almi jobbar med bolag varje dag. Så vi ser skillnaden. Vi ser det här med att spegla, alltså att vara ett attraktivt bolag, vad det verkligen gör, och då är det en drivkraft. Jag tror inte att det behövs. Däremot så tror jag att det är jätteviktigt att vi pratar om frågan. Vi visar fakta som hur pass bra det är, vad man vinner på. Att man faktiskt har en mångfald och att vi är jämställda. Men personligen så tror jag inte att det behövs. Men jag har en annan som jag tänkte på där när vi pratar om politiken. Almi är ju ett bra exempel på styrmedel. Faktiskt, vi ägs till 51% av staten och 49% av regionala ägare. Och det är så tydligt i vårt ägardirektiv, rakt uppifrån och ner, att genusperspektivet är viktigt. Vi har mål på att vi ska jobba
vi ska lägga mer tid och mer insatser till kvinnor än vad det finns kvinnor i näringslivet. Så vi ska bidra till att det blir en förändring. Och då finns det med våra ägardirektiv, det finns med våra mål. Då måste vi inom Almi tillsätta verktyg. Jag som vd då på Almi Värmland, jag har också mandat och jag har ett ansvar att ta i frågorna. Då är det jättelätt för mig, och jag har stöd i att driva styrelsekraftprogram, jag har stöd i att driva andra saker för att verkligen få göra det här. Och det tycker jag ju är en styrka i det. Får jag bara fråga då, hur funkar det här i praktiken då? För jag tänker, om jag får vara lite djävulens advokat då. För är det inte så också när det gäller till exempel Almi Invest eller när Almi lånar pengar till företagare, så är det fortfarande så att majoriteten är män. Och vad ska man säga, huvuddelen av pengarna går till män. Vad roligt att du ställer just den frågan. Tittar vi på när vi Almi Invest, när Almi Invest investerar i andra bolag, ser vi till riskkapitalmarknaden stort, så både 2017 och 2018 så var det bara 1% utav 11 miljarder i riskkapital som investeras i bolag som ägs och drivs av kvinnor. Jag vill minnas att det var närmare 16-20% i Almi Invest. Då kan man tycka att det är jättedåligt, men jämför man så är det mycket bättre än vad det ändå var i den totala riskkapitalen. En anledning är att totalt sett i riskkapitalbranschen så är det väldigt få investerare som är kvinnor. Man pratar om att det bara är 3% av partners. Man pratar om att 15 av de 18 största riskkapitalbolagen är helt mansdominerade. Och då blir det inte riktigt kommunicerande kärl. På Almi Invest så har man, om det nu är 40% eller någonting sånt här, som är, så att det är en jämställd organisation. Men det stämmer, om vi tittar på vår utlåning, att det är fler män än kvinnor som lånar. Men vi följs upp på det varje kvartal, vi gör aktiviteter på det, vi tittar på hur kommunicerar vi, vad har vi för förebilder som vi lyfter fram, vi pratar om varannan damernas eller varannan herrarnas. Vi tittar på vilka ord använder vi, vilka kanaler finns vi i. Så att vi det är på följs rätt upp. Väg. Ja, och vi följs upp på det varje kvartal. Det ligger på styrelsebordet varje kvartal. Men, ja, det hörs ju i alla fall väldigt bra. Därför att jag har ju en arbetskompis som har berättat för mig att han vid fler än ett tillfälle, och det är i hyfsad närtid, har fått följa kvinnor som är entreprenörer på banken därför att de har blivit nekade och sen har han följt dem dit. Vilket i sig, han säger ju själv att det blir ju pinsamt. Vad beror sånt där på? Men då tror jag också att vi behöver gå till, alltså om vi går till oss själva, så om vår egen medvetenhet om att vi belastas ju utav våra förutfattade meningar. Så om vi är medvetna om att det vi, våra erfarenheter och våra förutfattade meningar, det speglar hur vi ställer frågor. För det har vi också plockat in i organisationen, för vi vill ju bli bättre. Vi är ju inte bäst, vi vill ju bli bättre, vi kan bli mycket bättre. Då har vi också plockat in forskare som har följt oss. Tittat på, vad ställer vi för frågor om vi har en ung tjej? Och vad ställer vi för frågor om vi har en man som är 50? Skiljer det sig? Ja, det skiljer sig. Och det här är ju jätteintressant. Så att vi behöver ha den medvetenheten i att jag har en förutfattad mening när jag träffar en person. Och det präglar vad jag ställer för frågor. Det präglar hur jag tolkar det som sägs. Det präglar när jag fattar beslut. Så där måste våra beslutsstrukturer byggas efter det. Men då undrar jag, då vill jag bara slänga upp en fråga här. Nu pratar vi om kapitalsidan och att man ställer olika typer av frågor. Precis, med rådgivning. Men hur är det skillnad, tror ni, då på om jag kommer som ung tjej och ska pitcha min företagsidé och vill att någon ska, då ska investera pengar i den, eller om jag kommer som man och ska göra samma sak? Ja, och det säger man ju att det är. Och jag har ju också hört berättelser från tjejer eller kvinnor som är 20-25 år och som ska pitcha en idé för en riskkapitalist som är 55. Och så handlar det om hygienfrågor för kvinnor. Man förstår inte ens marknaden. Alltså det finns, pratar inte så samma språk ens. Man pratar inte så, och nu var det ytterlighet. Men det handlar ju om att vi kan vara, det kan finnas så många investerare. Så det finns så många att välja på.
som jag faktiskt som förstår min idé. Mm. För en riskkapitalist går ju inte in om man inte fattar affären. Nej. Jag tänker så här också att jag pratade faktiskt med en kvinna som forskar just kring kvinnors företagande. Och hon säger att det finns väldigt lite forskning och att man skulle behöva mer anslag för att titta på sådana här saker, till exempel som du nämnde nu. Mm. Att vi behöver liksom medvetandegöra mycket, mycket mer. Mm. Så det är ju en sak som politiken skulle kunna bidra med. Sen har vi olika förutsättningar, tänker jag. Jag har själv, nu är jag ganska gammal då, men jag har själv under jättemånga år fått jobba med att förstå vad är det jag inte ser. Mm. För om vi pratar om genusfrågor, så det här med genusglasögon och så, så fick jag jobba jättelänge och jättemycket med att försöka förstå. Så jag hade till och med kompisar på jobbet som kunde säga så här, men du Anna, det som hände i den där situationen, det tänker jag så här kring. Mm. Okej, ja det såg inte jag. Mm. Och det här med att vi har en också är inkluderande och inte dömande, tror jag, har varit viktigt för att jag ska bli bättre på att förstå, att se det jag inte har sett. Mm. Och det är det tror jag också att vi i samhället, för att det här med mångfald, jämställdhet, det är lite minerad mark. Mm. Vad får jag säga, vad får jag inte säga? Mm. Men jag tänker så här, det måste ju vara jättesvårt också om du jobbar på ett mindre bankkontor till exempel. Alltså att om du är bara ensam och så sen... Jag menar, hur kan man känna till alla branscher? Det måste ju vara jättesvårt. Mm. Då kanske det är snarare så att man drar åt svångremmen snarare. Mm. Men då finns ju andra sidan ni. Ja. Mm. Och det som vi pratar om beslutsstrukturer. Mm. Där man också funderar på, för vi har ju alltid dualitet när vi fattar beslut. Mm. Men vem fattar jag beslut med? Mm. Om jag fattar beslut med någon som är precis som jag, blir det bra? Nej, det blir det ju inte. Inget om vi avrundar avsnittet med tre snabba saker som vi kan göra för att det ska bli mer jämställt. Mm. Vad hade det varit? Det ena tycker jag att i skolan, att entreprenörskap skulle få finnas tidigare i åldrarna i skolan. Det är en sak. Du får jag säga en annan så vi kan liksom växla lite. Så får jag tänka. Då tänker jag det med att ta diskussionen, att störa invanda beteenden och öka medvetenheten med fakta. Mm. Det är två. Kan jag slänga in den sista kanske? Ja. Jag tror ju verkligen på det här med nätverk. Dels som WomenGage, vårt nätverk, men andra nätverk också. Det vi pratade om tidigare, att män har integrerat socialt och businessnätverk. Mm. Och att det här tror jag att vi kvinnor behöver bli bättre på den delen. Mm. Vill du köra fjärde? Jag tänkte vara lite så här politruk då, eftersom att jag är ju ändå delvis faktiskt. Nej, men jag tänker så här, nu, jag tycker att vi måste se över alltså, socialförsäkringarna. För att jag kommer ihåg, jag har ju haft företag själv väldigt kort tid då, innan jag kom in i riksdagen, ett RUT-företag. Och jag hade aldrig drivit företag innan och jag tycker det var så fruktansvärt alltså med moms som man skulle betala och vi till slut kastade in alla papperna i väggen och jag tyckte att det var så osäkert, alltså det var så mycket som jag skulle betala och sen skulle vi ha en anställd och det var ju rena rama skräcken. Så att jag måste säga att jag tror att för min del och säkert för andra så hade det varit tryggt om jag hade vetat jag hade haft en A-kassa eller att jag hade haft någon sjukförsäkring. Mm. Och jag tror att vi är ju invaggade i den typen av system. Mm. Så jag tror att där ska vi behöva göra lite mer. Jag vet att det är många politiker som säger det, men rent på allvar tror jag att det är jätteviktigt. Och göra det enklare att driva företag. Ja. Och då sitter vi med det. Tack så mycket. Tack snälla. Tack. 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 Tack så mycket. Så, vi kör med det. See the problem with the game now? What? No sense of direction. Yeah, I used to fit in with that lame crowd. Why? 'Cause of fear of rejection. Now found me, found that in a booth. Fuck living lies. Rap is the truth, and yeah, the spotlight ain't what it seems. All I know is.